Det där är ett intro. Who has the nicest body? Gör allting. Du? Kommer du in eller? Hallå? Kan du ta och... Va? Kommer du in? In i världar. Va? Ja, kommer du in? Ja, för att det blir lite jobbigt om jag ska höra mig i dubbelt. Hallå? Ja. Eller? Ja. Nice. Men jag hörde mig. Ja, men det är för min mickjacka. Jättetydligt Lisa. Nu! Är du live? Ja. Nice. Åh, jag blev dödad av en snubbe som körde på mig. Tjena du som inne. Jag försöker röra alltid, du får se vem det är som är inne. Alltså, är det bara jag som tycker att Lester är jobbig när han ringer hela tiden? Jag med. Alltså, han ska alltid ringa om sina jobb hela tiden. Det är så himla jobbigt. Håller du med? Ja. Men alltså, varför? Var det typ inte hon jag dödade förut? Oj, nu spränger jag mig själv igen. Hur är läget? Det är bra till dig själv då? Följ Tio på TikTok alltså. Nej, följ mig på TikTok och YouTube. Ja, William också. Tio, han går i min klass. Där är min oppressor. Det är bra, nice. Men alltså, hur många ska ringa mig hela tiden? Så jobbigt. Dina vänner på det. GTA? Nej, det är Lester och det är Mr. Baker och det är så himla många som ringer. Jag lägger alltid på. Ja, jag svarar ju för att sen när Mr. Baker ringer så får jag säga missions av henne så att... Det kan ju kännas bra. Där, sändningar. Hallå? Sänd... YouTube. Vänta, är den där gamer penut till Ludvig Ahl eller? Ja. Jag känner igen namnet från min du, det förra... Det är jag! Nej. Gamer Pianut, vad är det för namn? Jag fattar inte. Men jag förstår inte penut. Oj. Kan du unblocka mig på PC? Ja, det kan jag göra efter den här liven. Oj. Nu råkar jag köra över. Och då kan jag köra över push and break stationen så jag fick 4 stjärnor efter mig. Är du på väg in? Nej. Ja. Och vem är det som är inne i min session? Big man limpan, okej.
tänker jag att jag ska göra preps till kasinot. Eller ska jag göra preps till Cape Lito? Skriver man live? Va? Hur skriver man live? Du? Ja. Nice. Hur? Hur du har live? Hur jag skriver? Ja, hur fan stavas det? Live. Ja. L-I-V-E. L-I. E. Ska du också live? Kanske. Är du 13-åring till vet hur live ska stavas? Alltså inget illa menat, men... Tyst. Du är yngre. Jag skojar. Så det är ju bra med det. Alltså, ifall du är kvar Ludvig, vad fan är det här? Charge up a ranch. Jag fattar inte 100 000, jag fattar inte vad man gör med det. Han också. Du får en random outfit, okej. Okay. Men 100 000, alltså borde du få en snygg ifall man gör det. Eller? Man borde få en bröd för det. Men varför får jag alltid serverform? Alltså snälla, kan jag aldrig få FIB-bildningen, för den är så himla mycket roligare. Hur mycket cash har du? Ville? Ja? Hur mycket cash har du? Jag vet inte. Nej. Vad fan? Ludde, ska jag skjuta den här vakten nu eller ska jag snika han? Eller vad ska jag göra med han? Jag kommer ju få snuten efter mig ifall jag skjuter han. Ska jag skjuta han eller vad ska jag göra med han? Skjut! Nej. Ja. Skriv vad jag ska göra, det är han. Ska jag snipera han eller ska jag bara slå han? Se vad jag ska göra. Ja, det har jag. Ludvig, är du kvar? Options. Ja, vad fan. Nu skjuter jag honom. Åh, nu fick jag 9000. Ja. Ska jag skjuta han? Okej. Okay. Eller vänta, nej. Ja då! Menar du att du var kvar? Ska jag skjuta han? Snipa han? Ja. Snipa jäveln, okej. Okay. Där. Skriva där, snappa jäveln. Ja, han är rolig. Skriva så! Ja, han är ju rolig. Men vart är agenten då, fan? Där var han. Länka mötesplats till dina sändningar. Nice. Alltså Ludvig, jag menar inget illa med att jag blockade det. Jag blockade för att det var ju värsta jävla kriget mellan mig, Adam och Oskar. Så jag tänkte att ifall du joinar mig så kan de joina dig. Och då kommer de kriga sönder mig. Så att det var därför jag blockade dig också. Buckade. Sa jag buckade? Ja, du sa buckade. Nej, jag sa blockade. Nej! Fråga Ludvig. Eller vad han nu heter. Ja, Ludvig. Ja, du kanske fattar varför jag blockade. Eller det kanske inte var rätt gjort, men... Jag vill inte att han ska döda mig igen, för det är ganska jobbigt. Jag,
Ja, du sa blocka det. Ja, exakt. Jag sa blockade. Nej. Jo, det sa Ludvig. Nej. Men det sa du. Han skrev haha. Mm. Ja. Oops. Elbovonkung. Ho. Vad menar han? Är det någon hemsida eller vad menar han? Jag är live också nu. Nice. Ah. Han skickar emojis. Jaha, det är att jag kan... Kolla på mobil. Okej, jag kan inte se emojis, så jag fattar inte. Ha, Elbovonkung. Havsmatta. Alltså, jag har ingen som kollar. Det kommer, Ville. Är den hit? Nej, den är åt det här hållet. Gå in på min live. Oh! Han ser mig. Och slår. Jag visste det. Fan. Hörru, hashtaggar mig. Jag skrev haha, men det blev havsvatten. Bara havsvatten, va? Havsvatten. Okej. Frågan är ifall den här kameran går att aktivera i, vad heter det? Kan du gå online? Online? Ja, mm. Ja. Det kan jag, nu kommer jag dö, men... Det är skitsamma. Han lever nu, va? Nej, jag dog inte. Oj, nu är det rätt hopp här. En bakom också, eller? Ja, jag måste ha snacks. Satan. Theo, om du är kvar så ska jag köpa en dator om typ 2-3 dagar. Vad ska du göra med den datorn? Jag ska redigera och sen kanske spela Forre på den. Och min morsa vann 7500 på Bingolotto, så jag ska få ganska mycket där, och sen fick jag massa julklapp också, så jag har råd med datorn om någon dag. Kul, är den bra? Ja, den är bra. Tror jag i alla fall. Eller jag hoppas det, jag vet faktiskt inte ifall den är bra, men... Aj, nu kommer en snö. Alltså, varför kunde jag inte bara vågat skjuta honom? Då hade jag sluppit det här. Sluppit. Hur många var det? Tre. Men vart är Hack in the Viven då? Kan någon av dem höra mig? Ja, alla hör dig, tror jag. Hallå, hör ni mig? Kan skicka bild på... Men du har blockat mig på snap. Jag har en, nej. Nej, jag sa inte till dig, det var en i kommentarerna. Eller, 10. Men sen är det ju tråkig skolan någon dag också, så jag kanske kan visa den. Jag kommer ju förmodligen ha köpt den innan skolan börjar, så nu är det 4 inne. Jag har ingen. Vänta, jag ska fixa. Okej. Nu ska jag se. Fem. Kan någon gå in på min live, snälla? Adda mig efter preppen. Okej. Hur gör jag det då? Så Theo, nu har jag lagt till det. Jag kan skicka den alldeles strax. För jag ska först adda Ludvig på vad heter det, preppen, och sen ska jag adda, eller efter preppen, och sen kan jag skicka den.
Men Ludde, du fattar lite varför jag kanske blockade dig, för jag ville få bort det där kriget helt, som du ser, jag har inte så mycket cash, men jag vill få bort det där kriget helt 100%. Failure to save clip, clips must be at last 3 seconds long. Okej. Ja, men alltså jag ville bli av med det där kriget, för jag tyckte det var ganska jobbigt, för de gädde sig ju inte, de joinade ju helmer och jag kunde inte göra preps eller någonting. Jag kan kolla om den är bra sen. Yes, du kan säga ifall den är bra, jag tror att den är bra, jag vet inte. Men ja, ja. Jag kan skicka sen, typ efter jag har addat, eller vi säger efter liven. Ifall det är okej så tar vi det efter liven. Okej, Lost Cops. Jag har Vad kostar den? Jag tror den kostar 8-9 tusen. Ja, 9 tusen kostar den. Vad är det för något? Datorn jag ska köpa typ om 3-4 dagar. Jo, 9 tusen. Jag vet inte om man gör videos. Ja, jag lägger upp på min Snap in och kolla min outfit på GTA sen, jag är ganska nöjd med den. Okej. Vad har du gjort? Har du glitchat den? Eller jag ska glitcha outfits idag faktiskt. Ni kan få hänga med på det. Jag ska visa ett riktigt nice outfits, Ludvig. Det här är en av de nice i alla fall. Okej, men jag skriver om jag måste dra sen. Yes, gör det. Liven kanske jag stängs av klockan 10 tror jag. Ja, nu också ser snuten mig. Det var en sekund efter att jag blev av. Ja, bra. Den är glitchad. Ja. Den outfiten jag ska fixa också är glitchad. Jag kan visa dig. Kan du visa mig också? Ja, gör mig. Är det noll inne på din live? Ja. Jag lägger upp på min Snapchat. Att vadå? In och kolla på L23s live. Men ni stannar här. L23. Live, så är ni kungar. Där. Snabb. Och så senast där. Så. Oj. Jag bara åker lite här va. Hallå? Drog du nu? Han drog. Drog du nu? Min mobil kommer dö snart så jag måste ladda den. Nu det, kolla på den här outfiten jag ska fixa. Är du inne i en invite only? Nej, men jag är själv i en session tror jag. Men ni invita mig då? Yes. 5 inne, tjena. Jag har inte haft en inne ens. Du disable, du får trycka på join friends. Tills du kommer till min session. Oj, 7 inne, let's go. Ludde, jag ska bara säga en grej. Jag var inne på story mode förut. Och jag har köpt en jävla satan massa bilar. För jag älskar att pimpa bilar i story mode. Men det är skitsamma. Men jag råkar spränga mig själv. Tjena Decker, tjena Simon. Vad gör du då? Jag råkade ju då spränga mig själv och då kom jag till, du vet, det här sjukhuset. Så var en bil där utanför som jag skulle liksom åka med. Och jag tog den för jag skulle åka och hämta min egna bil. Men då stod det att jag skulle ta den bilen till Trevors hus. Och då gjorde jag det.
Ja, vad fick jag in i en prepp? Jag sa, jag glömt. Men ja, då gjorde jag det. Och sen stod det att jag skulle åka till hans hus. Så då gjorde jag ju det. Så jag kanske där två gånger, men ja. Nick Mick. Mm, Nick Mick. Nice Mick, ja. Det är nice. Jag trodde det var bara Nick Mick. Låt. Men då gjorde jag det. Fan, tack så mycket förresten Simon. Ja, då gjorde jag det och sen så liksom visades den liten video. Där Trevor liksom skulle säga, åh mam, liksom så här. För det, hans mamma hade ju kommit in till hans hus i den där videon. I den där preppen. Nej, preppen. När man hade klarat ut hela storymål så var det ett litet frågetecken. I hans bil, eller i hans hus. Och då kunde man inte komma in i hans hus. Och då visades det en video där. Och då så var den videon liksom hans mamma och sånt. Och sen så... visades det en till video där han pratade oh mom, så här liksom. Hon hade försvunnit och så rökte han weed och sånt. För att han liksom var ledsen. Jag har ingen aning om vad som kommer hända sen liksom. Hörde jag precis som någon sköter och pressar på mig. Nu har du gjort något med sig ut. Gå in på skoaffären. Ja, ah, det är fett nice. Du vet, det är asnice. Inte riktigt va? Nej. Nu gör jag det. Men jag är så rädd att jag ska spränga helikoptern. Eller den tar ju typ 10 missiler. Ludvig, har du gjort mig? Vad har du? Ville, hur många är inne på din? Inte en jävel. Även fast jag håller upp på Snapchat? Ja. Min är 6 inne på. Kul för dig då. Jag tycker fan inte det är kul att svimma när det inte är någon inne. Nej. Men du har Snapchat va? Ja. Lägg upp där då. Var är du på väg då? Ja, jag gör EMP-preppen. Jag har tavlor i valvet så att... Jag tror jag också har tavlor i valvet. Nice. Eller i alla fall mitt förra valv. Nej, jag har guld i valvet. Ah. Är det bra? Ja, det är bra, men det är tråkigt för då måste man vara 3. Då måste man vara 3. Ja, men jag tavlar så det går att gå på. Ludde, vad rekommenderar du? Hur många players ska rekommenderar du på att vara på, vad heter det? På guld. Hur många players rekommenderar du? Do not drop it! Alltså, Lester. Aj. Sa han noob? Nej, han sa såhär. I cannot stress this enough, but do not drop it! Alltså han skriker verkligen såhär. Vad menar han med det då? Ja, men jag kör ju 3 pers, ja. 3 pers. Ja, det är bra. Och cash är 3 pers på guld, 2 pers på cash, eller nej, vad säger jag? 3 pers på guld, 4 pers på cash och 2 pers på, vad heter det, tavlor. Ska man vara 4 pers på diamanter också, eller? Eller 3, eller vad rekommenderas på? Men Ludde, när kommer diamantveckan då? Är det någon som vet det? Ja, 2 pers tavlor. Okej. Men polisen efter dig. Ja, där de.
Men på tavlor då? Eller nej, vad säger jag? På diamanter? Eller när vet man när diamantveckan kommer att komma? Är det här du som är här med din oppressor? Ja, det är det fan. Vet inte, okej. Flytta på dig! Nej, du spränger inte mig och du spränger inte helikoptern heller. Bra, skydda mig. Jag hoppar in i helikoptern, jag hjälper dig! Nej, men jag måste bli av med polisen! Den där helikoptern är fin. Mm, men det är min IMP så du får inte ta den. Men det var inte en sån helikopter. Aha. Inte kamera. Tack för att ni är inne på den här liven. Att ni orkar kolla på den här liven. Det är ingen som är på liven. Jag har lyst att stänga av mitt live. Ha, tråkigt. Ska jag gå in på min dator? Och göra vad? Ja, kolla på din live. Okej. Vänta då. Ska bara lämna över den här. Okej, efter det här Ludvig, innan jag avblockar dig så ska jag faktiskt visa dig en glitchad outfit som jag tycker är väldigt, väldigt snygg. Som jag faktiskt vill du ska se, som jag rekommenderar att du köper. Då ska vi se. Nu åker jag på en klädbutik ifall du är kvar här Ludvig, jag ska bara fixa en live på min dator här. Nu ska jag ska gå in på en på min kompis live här, för han tittar in så jag tycker synd om honom. Okej. Okay. Så nu ska jag åka till klädbutiken. Vi tar den närmaste klädbutiken så det får ju bli Subracan, för jag gillar Subracan. Så varför satte jag checkpoint? Vi kan bara åka dit, skitsamma. Men nu åker jag dit så... Vänta. Ska jag faktiskt visa dig? Åh, nu är det bara tre inne. Nu försvinner jag. Vem försvann? Oh, Ludvig, säg om du är kvar. Så. Någon som vet om man får en polis... polishelikopter, för det vet jag. Okej, nu... Aningshål. Ja, du är kvar, bra. Nu, tänk... Jag vill också se! Jag ska också se. Jag är redan kul. Ja, jag vet. Såg det förut. Men, du ska vara Purple Gang! Vad är det här för någonting? Yeah. Vadå? Men, Purple Gang! Köp Purple Gang direkt, alltså. Det är bättre. Oj, vänta då, jag ska bara... Kom, nu ska vi se här. Yes. Det blir inte kul om du dödar mig nu, okej? Okay? Att du är i... Jag har inte något annat. Nu har du väl ändå en tittare, eller? Nej. Har du ju. Ja, nu var det bara två personer. Nej. Tråkigt. Jo.
3. Jag vet inte vad fan. Nu hänger inte jag med här. Nu ska vi se den här glitchade outfiten. Oj då. Hej mikrofonen. If you could make it quick, I was in the middle of a block. Ser du mig här bakom? Ser du mig bakom dig? Eller? Okej, jag ska fixa ganska snygga outfits här nu, nu är det 4 stycken. Men nu är 16, tror jag att vi ska till. Nej, 15, nej. Så här rockar, eller vad heter det? Nej, inte team masken, nej tack. Vi ser här ifall vi kan hitta dem. Vad sa du? Det var typ jackor. Shady. Vad bra jackor. Vi ska oj, det där var ju inte bra köp. Nu vart jag ändå en agent här. Det var inte meningen att jag skulle köpa den. Så vi ska... just det, vi ska ju inte ha... Varför ska vi ha outfits? Vi ska ju ha tops va? Nummer 16. Här ja. Då har jag hittat den. Ska bara se vilken... Jag kommer inte ihåg riktigt vilken färg det var, men vi ska fixa den färgen. Jag vill ha samma session som du för fan. Session? Vill vara i samma session som mig, varför då? Det var en gröna. Se, ljusgrön ska det vara. Inte kamouflage, det ska vara helt ljusgrön. Men varför? Det var inte en sån, va? Varför är det bara kamouflage? Ja, det var inte sån. Är kanske den? Nej. Men vart är den då? Jag vet inte, okej. Sport. Ja, men kan någon bara leda mig till den där? Work jacket? Nej. Nej. Ja. Men jag vill ha den där jackan så jag kan fixa den där glitchade. Åh. Se här. Varför är du så arg? För att jag ska fixa en glitchad outfit. Men då behöver man inte vara arg. Jo. Nej. Och jag är ledsen ifall det här tar tid, men jag ska visa er en glitchad outfit som jag i alla fall vill ha. Ska försöka få den, jag vill den. Jag kollar på YouTube på den här outfiten bara så du vet. Men jag ska visa den här. Ja, men gå in i klädbutiken och visa den. Overcut ska vi till nu. Där. Och så ska vi köpa en rock, tror jag att det var. Ja, det är nummer 50 typ. Ska se här. Det ska vara typ en rock. En sån här, ja. Ska det vara en grön, tror jag vi ska se. Den här ska det vara. Köper vi den.
Nu kanske inte den blir så ful, men är så snygg. Ska vi ha sneakers? Nu ska vi köpa skor. Undrar varför. Lägg till mig på PS4. Ja, jag ska bara fixa den här glitchade outfiten. Nej, inte pants. Vi ska ha skor. Jag ska göra det, Ludvig. Jag tror att det var sneakers. Se. Men vänta här nu lite. Nu hänger inte jag med här. Okej, så det var så boots och så dom, eller vänta, vilken hade han? Nej, vad är han inne på? Jag vill göra den här outfiten. Jag tycker att faktiskt att den är ganska cool. Men vart är mina tittare? Är det bara Ludvig och Tio nu eller? Jag bara dig. Mm. Nu är det bara en inne, vad tråkigt. Det är Ludvig. Men vad tror du jag har då? Ännu mer tråkigt, jag också en. Två. Jag är ledsen ifall det här är en tråkig live, men jag ska försöka att fixa en bra outfit. Shoes. Går han in på den andra av skorna? Sneakers. Hörru, kolla vad är det? Den här ska jag köpa. Vad fin den här var. Hörru. Ja, oh, black pad. Så, titta vad fin den här är. Så vi ska ha de skorna nu. Tre inne, let's go. Så ska vi ha de skorna. Vänta, jag måste fixa den här outfiten. Den här var ännu finare. Noll! Tittare. Jaha. Trevligt. Jag bryr mig inte. En tittare. Nu ska jag till maskshoppen, verkar det som. Jag bryr mig inte om hur många tittare där faktiskt. Vad är det för glitch? Okej, så han köper den där vita. Yes, jag köper den för 100 000. Jag tog en killes bil, slog ihjäl han och sedan la han en bounty på mig. Vem? Okej, så jag ska köpa en liten fin grej här nu. Jag älskar glitchade outfits och jag faktiskt gillar att lägga pengar på glitchade outfits. Nu ska jag bara hitta det, inte den. Jag har aldrig haft en glitchad outfit. Nej, men nu ska jag fixa en glitchad outfit här. Jag har redan en. Men nu ska jag fixa en till. Alltså, han var död. Okej. Okay. Är du säker på att det var han som gjorde bounty på det då? Och hur kan han lägga en bounty då? Hacker säkert. Inte där, men jag vill ha. Här igår så var här inte igår utan i typ förrgår eller förrgår. Ja. Så det var jag öppen server. Och så kom den och dödade mig. Jag har ju en uppgraderad heavy sniper. Nej, alltså det var en bot, okej. Okay. Ja, det var kanske, det var ju lite konstigt. Nu, jag vet faktiskt inte vad det är riktigt. En vanlig människa, jaha, okej. Okay. Men, exakt. MC. Var det han som satt?
Unlock this item for courtesy. Casino is fine. Ja, det här var ju snygga grejer alltså. Keep lite eyes. Alltså jag vill ju typ ha den här och de här. Men jag vill ha den här, den är snygg. Men jag kan inte köpa de här. Och de där är snygga, men de här. Okej, nu ska jag försöka. Jag ska se vad är det han går in på. Sorry ifall den här outfiten tar lång tid, men den är, det är svårt faktiskt att fixa glitchade outfits. Nu kommer in med bilder bara. Så han går in. The sizes run small if you want to avoid getting depressed. Ekade det? Ja. Okej. Jag tänkte att du hörde det. Jo. Det är alltså tre glitchade outfits som han gör. Så nu ska vi se här. Du hör allting jag gör, eller hur? Ja. Oh. Kan han bara fixa den här dräkten? Den här outfiten kostar säkert 100 000, men jag tycker faktiskt det är värt att... Och kan den vara här kanske? Nej, det var inte där heller. Ser du vad jag är på väg då? Ja, mot maskshoppen. Ja, nu har vi den här. Jag ska se vad han går in på. Du? Ja. Mina kompisar, när jag sniper dem, var den här. Titta, nu dog min telefon. Okej, nu ska vi se här. Han... Kolla här. Vänta. Ludvig, ifall du är kvar på den här liven så vill jag bara fråga dig ifall du vill veta vad Helmer, hur mycket pengar han köpte outfits för. Du kan gärna skriva ifall du vill veta. Själv tycker jag faktiskt att det var ganska pinsamt. Men skriv ifall du vill veta. Får vi veta snart ifall Ludvig vill veta. Men jag vill veta! Ja, men han kommer ju höra. Typ en Milena, han köpte för 1,4. Men vart är den där suten? Jag vill ha den! Det där var snygga. Ska jag köpa en sån här? Ska jag köpa en sån här, Ludde? Jag tycker de är snygga. Ska jag köpa en sån här, eller? Vänta. Är den snygg? Jag måste... Ja, den är snygg. Han kunde ha sparat till en nattklubb och sedan köpt Terrorbyte. Men man behöver inte en nattklubb för att kunna köpa en Terrorbyte. För min kompis köpte en Terrorbyte och han har ingen nattklubb. Och där funkar det. Kan det vara de här dräkterna? Alltså här kan alla här hålla käften. Är det värt att köpa den här, Ludvig? Alltså, jag har varit köpa den här för 268 000. Ja eller nej? Ja, han köpte den bara helt. Är det värt att köpa någon av de här? Jag tycker den här är snygg. Man har alltid behövt en nattklubb för att köpa en Terrorbyte. Ja, men han behövde inte det. Ska jag köpa den här, den eller den? Ska jag köpa någon av dem? Det är nice, men det är ditt val. Ja, men vad tycker du? Alltså, vad tycker du? Jag vet, det är mitt val. Jag kommer ju välja såklart, men vad tycker du liksom? Den här var ju fin. Kolla här. Jag köp den där mormor. Köp mormor. Köp den där mormor.
Men Ludde, vad tycker du? Den lila är snyggast. Den här. Den här? Ja, den. Är den här snyggast? Men tycker du jag ska köpa den? Jag kommer ju köpa den. Jag kommer ju bestämma ifall jag ska köpa den. Men du säger ifall du tycker att jag ska köpa den. Ska jag köpa den här då? Ja, köp den. De här är ju snygga alltså. Kolla här då. Ja. Ja, du tycker att jag ska köpa den. Eller? Hörru. Köp den. Okej, jag köper den. Den här har nog... Men alltså, vart är den där? Och det här är snygga dyrt. Okej, jag köper den. Body assisted line. Eller ska jag köpa en sån här? Är det värt att köpa en sån här för 200 000? Är du kvar, Theo? Ska jag köpa en sån här? Kolla här, jag har tagit vatten över huvudet. Jag har tagit lite vatten över huvudet. Jaha. Ej, vilken snögubbe. Den är, okej. Nej, köp inte den. Inte den här! Ska jag inte köpa den här? Kolla vad som hänt här. Jävlar, slog den eller? Skulle jag inte köpa den här? Var det inte bra att jag köpte den här, Ludvig? Jo, den skulle du köpa. Okej, ja, nice. Du? Hörru. Ja. Vill du veta vilka jag köpte nu då? Eller vilka max? Men inte den för 200 000. Okej, nej. Kolla här, ja. Mm. Det är den finaste maxen jag har. Ja. Okej, jag ska ringa min bil. Jag precis, eller jag köpte precis, innan liven. Åh, jäklar, den där köpte den. Eller ja, du hade den. Arkad. Nu ska jag visa vilka jag köpte. Garnet Telefon. Nej, det var inte den. Vart är den? Där. Jag har pimpat den innan liven och sånt. Men jag köpte. Här är jävligt snygg. Alltså, den är fräsig. Mina masker. Aj, den. Den här är ju. Frågan om jag vill se. Ja, det fixar vi två fina julåret. Okej, rata bilen 1-10. Woo! Hua! Va? Ey, vill du race eller? Nej. Jo, kört race. Nej, jag vill visa att du... Lägg till mig på PS4 nu. Okej, vad heter du då? Jag vill visa dig när jag tittar i mina masker. Ja. Hur mycket kostar den bilen? 1,3. Jävlar. Kan vi inte resa? Jag ska visa mina... Luddisha, okej. Ser du den här? Ja. Vad har jag för mask nu? Ja, nu har du en häst, en apa. Ja. Den här var snygg, eller? Där hittar jag. Ja, en häst. Jag älskar hästar där. Blockerad. Ja, blockera. Ta bort blockerad. Ej, har du lyssnat på min musik så här? Electric Banana Band, Diff Dexter. Är det Och Ludvig? Kör den här bilen.
Ja visst, om du kör till flygplats. Ludvig, nu får du lova mig att du, att du absolut inte spränger mig, att dina vänner inte attackerar mig. Kan du köra den? Vänta, jag fixar. Nej. Service, nej vad heter det? Vehicles, passengers, everyone. Oj, vänta. Jag tar bara, jag tar på friends, jag orkar inte att folk är i sessionen. Så. Bra, ingen, inte Adam eller någon, för dem har jag blockat. Jag avblockar bara dig, eller jag har lust att avblocka dem, men jag får väl skoja, ja det får du göra, men inte med Adam och dem, för jag tycker de är jävligt jobbiga. Ja, ja. Ja, men kriget är ju fan inte av i alla fall. Jag försöker ju fortfarande döda dem så mycket. Jag dödar dem fortfarande ifall du? De dödar mig, ja. Kan du hjälpa mig att få den här och kriger? Är den nice? Nej, nice. Vill du köra en ännu nice bil då? Ja, men jag vill köra den här lite. Ja, men kan du nu? Vilket krig, ja, vårat oppressokrig. Du ska få köra en annan bil först. Du ska få se vad jag snackar om när jag snackar om kriger. Du ska du få se. Jag ska visa dig en bil. Jaha. Ja, det här kriget är faktiskt inte över än. Det här är kriger. Kan jag få joina sessionen? Ja, du får joina sessionen ifall du inte spränger mig. Och mig. Och William. Kolla där Ludvig, det luktar så. Okej, nu ska du få köra min Jaguar. Den här går som satan. Om du dödar mig får du seriöst knacka på pansarvagn. Har du köpt pansarvagnen? Ja. Och hydra. Jävlar. En gång. Nej, noll gånger. Och din vajta banne mig inte. Vad heter det? Adam och dem. Här, den här är snabbare, Ville. Kom. Jag kör fram den åt dig. Hallå, den där har jag kört. Den är turbo. Hoppa in i bil, va? Lova att du inte invitar dem. Lyssna ljudet på den. För fan vad störande. Är det inte nice? Men inte ljudet, gröna neonet. Den är ju tvärsnabb. Invite, men jag kan inte invite, men du får joina friends. Options online. Join friends. Det är lugnt om jag krockar, eller? Ja, men nu ska jag köra. Nu utmanar jag dig på race. Valfri bil. Men jag har ingen bil! Men om du har någon bil har du. Men, jo, jag har Volvo. Jag vet att du kan, att vi kan racea. Jag har Volvo, det är typ den enda bilen jag har. Vi racear. Tio, är du kvar? Jag ser vilken kraft den har. Den här min sniper har. Jag snipar en hacker kanske 5 gånger i huvudet. Han dog inte. Har en fire? Han har skjutit dig i huvudet. Kolla här. Hej, Ville. Kan du fixa så att det inte blir friendly fire? Då ska du få se. Men jag kommer dö. Skjuter du under till den jag länge läst där? Yes.
Oh, nej. Fuck, jag är död, fan. Spring fram till min bil fort innan den blir inplundad. Stäng du av din live? Nej. Ja då, du har den. Jag lånar din bil bara. Jag lånar din bil bara, okej? Okay? Okej. Okay. Jag kommer tillbaka. Där, man kan bara gå. Vad heter den här bilen? Schalagen. Schalagen? Schalagen GT. Om de kommer in på min live, då blir det action. Wow. Vill jag måste stänga av typ i 10 för min pappa ska sova. Alltså kan inte du vara uppe? Tyvärr inte. Nej Ludvig! Nej! Nej! Du dödar inte Ville! Ah, du kommer döda dig! Ludvig! Nej, åh, oh, jag trodde... Nej, åker han in på strippan? Nej, han åker mot mig! Kom till mig, Ville. Jag kommer. Vart är han på väg? Var det en suppressor han hade? Jag tror det. Ludvig, ifall du är kvar är det värt att köpa oppressor MK1. Jag slår ambulansen! Jag misshandlar ambulansen! Ah! Ah! Nej, du ska inte fota! Oh! Jag tar ambulansbilen, jag är galen! Kom här! Ja, men vad fasiken! Han är ute efter krig. Är han? Ja. Bra, jag går inte till min angård. Nej, men jag tror inte han är ute. Nej, kom till mig så jag kan få min bil. För jag vill... Men vad fan? Det kan bli lite svårt. Din bil driftar. Jag ser det. Han springer! Så det känns som han är ute för krig. Nej, han hjälpte mig med... är du ute efter krig eller hjälper du mig med snuten? Jag tror att han är ute efter krig. Fråga honom. Ludvig, är du ute efter krig eller hjälper du han med snuten? Vad händer med min gubbe? Kan du röra min gubbe, kolla. Kan du röra min gubbe? Han hjälper dig med snuten. Det behövs. Kan du komma med någon gång till kanske? Nice.
Ja. Vill du sladda? Vill du sladda 240? Dog datorn? Ja, den dog det. Måste jag ladda den? Vad är det? Är det Hydra? Eller vad har du för... Eller är det laser? Hjälper han dig? Ja. Vad är du? Vad fan? Hallå! I'm really sorry for that. Jag har polisen efter mig! Men ring Lester, jag behöver min bil! Jag får inte. Hjälp! Hjälp! Ludvig, var det värt att jag köpte Deluxo? Ludde, säg någon bil på Worldstock jag ska köpa. Säg stopp när du tycker att jag ska köpa det. Jag tycker att jag ska köpa en bil. Mojagabama. Sladda 240 gör det. Landa om du vill. Vilken? Vi köper den. Vilken ska jag köpa, Ludvig? En fråga. Vill han sladda eller? Vilken ska jag köpa? Hör du mig eller? Hallå? Ja. Hallå? Hej. Mule hustomte, okej. Okay. Mule custom, okej. Okay. Nej, den är suckig. Eller vad? Varför ska jag köpa den? Aldrig i livet. Va? Vad customisar man den? Har du den inte det? Ludvig heter han va? Ja. Har du den? Ludvig. Du är jättenära varje gång. Jag försöker hämta min 240. Men Ludde! Ludde, vill du racea? Det känns som att man vill döda mig. Oh! Puff! Vill du racea, Ludde? Makan! Ludvig! Au! Han dödar dig. Du vet vad det här betyder, Ludde. Ludvig. Det här betyder krig. Oj, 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 sa han. Nu blir det krig.
Men Ludde, kan inte vi racea innan jag stänger av liven, för det börjar bli tråkigt eftersom ingen är inne. Kan vi racea, möt mig vid flygplatsen? Mm. Jag utmanar dig. Jag råkade, lovar. Han råkar, William. Lova att inte gör det en gång till. En gång till vet vi att... En gång till och din hydra är kaputt. Han lämnade servern. Varför? Okej, eftersom han lämnar så tycker jag att det bara är en tittare inne, så jag tänker att vi avslutar liven. Jag blir kickad från sessionen. Okej, men Ludvig, jag kommer stänga av liven nu, men... Jag har inte gjort någonting, jag har inte gjort... Jag vill bara säga... Jag lovar. Innan jag stänger av den här liven, för det har varit kul att ha den här liven. Vi har ju haft 7 tittare som max, men de försvann jävligt snabbt. Men jag vill bara säga en grej. Gå in på Williams live istället för min, för jag tänker stänga av den nu. Men en grej jag vill säga, Ludvig, innan jag stänger av. Du och jag, du får välja en, nej, du får join friends för du är disabled. Välj en bil som du utmanar den, mina 2-3 bilar. Invite mig till party please. Okej, jag inviter dig till party, så då kan jag. Jag inviter han till party, Ville. Okej. Ludvig gick ju på Stormo. Hej då, liven. Får jag låna din hydra?